Miljöpartiets nya språkrör Märta Stenevi har investerat i fonder med innehav i stora oljebolag. Det här avslöjar Dagens Industri. Det gör henne till den fjärde gröna ministern att investera i fossila bränslen. För I slutet av februari kunde DI avslöja att den nytillträdda finansmarknadsministern, miljöpartisten Åsa Lindhagen, hade då lagt in pensionspengar i fonder med stora investeringar i bland annat franska oljejätten Total SE och eh, norska motsvarigheten Equinor. Och nu kan DI avslöja att även det nyvalda språkröret, då, till lika jämställdhets och bostadsminister Merta Stenevi, har investerat drygt 135 000 kronor i Nordea Stratega 50, där det finns stora oljebolag som Exxon Mobil, Shell och österrikiska OMV. Märta Stenevi har inte velat ställa upp på en intervju med DI för att svara på frågor om fondplaceringarna. Istället har hon skickat en skriftlig kommentar där hon försäkrar att hon inte tagit ett aktivt beslut att placera sina pengar i just olja.